Hej och välkomna till Lunchklubben den 11 augusti. Idag ska vi prata om riskkapitalister som utnyttjar skattemedel. Och källan till det här är ett jättebra reportage av Andreas Cervenka som är skribent på Aftonbladet, hör och häpna. Han verkligen gör en bra insats här. Han beskriver det här jätteprojekten, de båda i Norrland, Northvolt och H2 Green Steel, som har lockat hundratals miljarder i kapital och lånegarantier från skattebetalare. Och själv finansmannen har en mix. Han står bara för några promille av risken, men har redan tjänat själv över 15 miljarder. Och en krasch på det här skulle ju slå stenhårt mot svenska skattebetalare. Det är ungefär den analys vi får av Cervenka här. Vad säger du, Öystein? Ja, det här visar igen vad vi har snackat om i olika sammanhang många, många gånger tidigare i Lunchklubben också. Att det handlar om pengar och det handlar om att lura folk. Det är en gemensamma nämnare. Lura vanliga skattebetalare på pengar. Ja. Och det gör man då via skattsedeln då, helt enkelt. Så finns det till slut inga pengar kvar då till vägar, sjukvård, you name it, hela den offentliga sektorn då. Utan det mesta går då i värsta fall då till sådana här misslyckade projekt där staten går in med lånegarantier. Och det här är ju två riktiga tokprojekt som egentligen bygger på en hypotes. Nämligen att vi måste minska vårt koldioxidutsläpp för att klara klimatet på jorden. Det var lite grann det vi var inne på också i din live här. Alltså det handlar om att skrämma folk egentligen. Och det gäller både när det gäller krig men också inte minst när det gäller så kallade klimathotet. Och det är uppenbart att den här finansmannen då som heter Harald Mix, han är ju ingen dumhuvud, men han är ju samtidigt kriminell, anser jag. Va? Han dras inte för att lura av folk pengar. Va? Och han vet ju att han har att göra med dumma, korkade politiker som inte vill annat än att vara till lags med storkapitalet och få leka med dem då. Och då sälja ut svenska folkets skattepengar, kan man säga, i båg, vad heter det, hasardlika olika avtal och uppgörelser med finanseliten då, och kapital. Det finns ingen ekonomisk konsekvensbeskrivning, va? Nej, nej. Utan det här kör man i klimathotets namn. Ja. Och liksom kosta vad det kostar vill. Och sen mainstream media hakar ju på. Alltså, Dagens Industri hade en politisk journalist som heter PM Nilsson, som liksom intervjuade Harald Mix mer eller mindre för att hylla honom som en sann entreprenörsdriven ekonomi i Sverige. Alltså sådana floskler. Sen låter Sveriges Radio P1 denna man sommarprata. Ja. Ja. Här ser vi honom i skrud. Mm. Denna man som skott sig med minst 15 miljarder på skattebetalarnas bekostnad för vansinnesprojekt. Där han är politikermanipulatör. Han är långt ifrån entreprenör. Ja. Han vet exakt hur han ska sko sig själv på skattebetalarna genom att lura politiker. Skickligt, mycket skickligt gjort. Ja, det är skickligt gjort, men det är förrädiskt och det är satanistiskt gjort också, va? Det är en satans hantlangare, skulle jag kalla honom för i alla fall. Och likaså de politiker som har ställt upp på de här vidlyftiga då, lånegarantierna. Lånegarantier som kommer att falla ut eftersom det är ett dårprojekt det här rakt upp och ner. Och han har ju lyckats genomdriva det för att inbilla då att han menar på att hans projekt, där bland annat de här två som vi nämnde här med Nordvolt och H2 Green Steel, minskar då växthusgasen med 1%. Va? Alltså det är ju så jävla som man tar sig för huvudet eller för pannan. Och det här har de gått på politikerna. Varför då? Därför att de är dumma. De är korkade och de är populistiska. De som har det här på sitt bord. Va? Ja, men det här är bra. Då kan vi liksom visa att vi gör någonting för klimatet. Men vänta, det finns ingen klimathot. Säger jag i alla fall.
Och det kommer definitivt inte, det kommer definitivt inte påverkas utav, klimat finns ju såklart, men klimathot, nej, det blir klimatförändringar, det har varit i miljarder år. Så att vi kan inte påverka det ett jävla dugg. De borde bry sig om dela miljögifter som man spyr ut, va, i form av PFAS och liknande. Va. Och det är man fan i, för det är mycket svårare, va, att verkställa än att lura folk till att vi har ett klimathot som vi själv har skapat och som vi själv kan påverka. Va. Det här har han utnyttjat, den här blixen då. Va. Harald Mix heter han tydligen. Ja, just det. Ja, det är hemskt. Han är inte ensam om det här heller, ska vi säga. Nej, nej, han är inte ensam. Det är många som spelar på hans... på samma lyra som han gör. Alltså. Ja, det är roliga ju också att just Harald Mix, han sitter varken i styrelsen på de här bolagen eller som ansvarig verkställande direktör. Han sitter bara och han sitter bara och tar pengar. Ja, och i och med att han inte sitter i styrelsen och inte är vd i något av bolagen, så är han oantastbar. Va? Så det, han är ju oerhört slug. Han har 13 rävar bakom öronen, som man brukar säga. Ja, han lyckas lura då både SVT och Sveriges Radio och våra politiker, så att säga. Så det är han är kompetent på så vis att lura skjortan av både makthavare och folk. Absolut. Och man, Dagens Industri har ju tittat på det lite grann, då, men den här artikeln tycker jag var bättre från Aftonbladet. Det bär mig emot att säga, men Aftonbladet blixtrar ju till ibland, och då ska liksom beröm ges. Ja, absolut. Det är en bra granskande artikel. Ja. Alltså, Northvolt har säkrat finansiering på sammanlagt, alltså det här är hisnande, som är 214,5 miljarder kronor. Och en stor del av de här summorna är från det offentliga i form av bidrag, subventioner och lånegarantier. Och i början av 2024 så säkrade Northvolt ett lånepaket på 52 miljarder kronor till Skellefteåfabriken. Och det, merparten är faktiskt privata banklån, men lånen backas upp av kreditgarantier från stater, inklusive över 15 miljarder från Riksgälden. Och det är alltså skattebetalarna rakt av. Och EIB, alltså Europeiska investeringsbanken, som Thomas Östros, en före detta kommunist, är vd, för han har lånat ut 15 miljarder till Northvolt. Som inte behöver betalas tillbaka. Mm. Ja. Men jag tror att faller AIB ut, då kommer det falla också ut över Sverige, va? Ja, AIB, det är ju vår gemensamma EU-skattekassa. Ja, exakt, va? Ja. Så att det delas av flera länder då, helt enkelt, va? Och förutom de direkta garantierna från svenska Riksgälden, va, så har vi då även EIB, och det finns ett ännu större nätverk på det här. Men det här handlar om att bedra människor. Det är en jättebluff. Det kommer aldrig att fungera. Hela elbilsbluffen, hävdar jag, är också en jävla bluff. Det är, man har lurat av folk pengar där. Köpa mellan 500 000 och 1 miljon däröver för en elbil. Som man sen då inte kommer bli värd ett skit om några år. Så att de som sitter vinnare här, det är de som tillverkar dem. Jag tror Elon Musk, han har till och med sagt så här, att han ska gå över till vätgasdrift nu istället. Ja. Så att han inser ju själv liksom att loppet är kört. Nu är kanske inte han den mest onda utav alla, men han har tjänat ganska mycket pengar. Jo, men Elon Musk är ju liksom en Harald Mix i kubik, va, på något sätt. Alla Tesla-bilar är ju finansierade till stora delar av Kaliforniens skattebetalare. Och det har ju till och med Trump sagt, och det går ju från ämnet lite grann, att nu måste han börja propagera för elbilar, när Musk har lovat att donera 2 miljarder till kampanjkassan till Trump. Ja. Han har ju tiden varit negativ, Trump, till han tror att det är en bluff eller något liknande. Så att så här ser det ut när han går armkrok då, globalisterna. Sen har vi intressant också, det är en av de större ägarna i Volkswagen Group när det gäller aktier då i de här projekten. Sen har du Goldman Sachs och Vargas Holding och andra globalistiska investeringsföretag som ju då tjänar pengar på övervärderingar. Det här är min kommentar, inte Cervenkas. För att om man tittar på dem, alltså om vi tar Vargas då, Holding, de har satsat motsvarande 107 miljoner. Och deras aktieandel får en värdering på 120 miljarder. Ja. Ja. Så enkelt är det att trolla fram fiktiva pengar med skattemedel. Det är duktigt gjort, ja, precis. Va? De vet att de håller på med det här. Duktiga jurister och inte minst ekonomer som rådgivare. Va? Så att de kan den här skolan, så att säga.
Och de vill ju, man ser en annan grej här. De hade ju utlovat då Nordvolt, alltså en fabrik i Borlänge med upp till 1500 utlovade jobb, visade sig bli noll. Ja, just det. Yeah. Det är liksom inte 1400 utan noll. Mm. Så att ja, de har ju skrotat de planerna i och för sig, va? Men ja. Nej, men det är klart att det är bra att de gör det. De insåg väl att det gick inte att skaka fram mer skattemedel helt plötsligt. Jag tror snarare att det är så här att de insåg att de har blivit avslöjade helt enkelt. Annars hade de fortsatt. Sen skiter ju de om de blir avslöjade för sent. När pengarna faller ut ändå åt misslyckat projekt. De står ju kvar här och lyser med sin närvaro, både Nordvolt och den här Green Steel. Ja, sen har vi ju hybridprojektet också. Ja, och så det vidare. Också, ja, precis. Va? Massor med sådana här idiotiska grejer. Och samtidigt så ska man etablera en kinesisk fabrik i Eskilstuna som har fått tillstånd att släppa ut 900 ton riktigt farligt gift för att det ska levereras film till Northvolts batterifabrik. Ja. Ja, då, är vi där, då är vi där igen med miljögifter. Det bryr man sig inte om. Va? Nej. Utan det är liksom, det är ett stort jävla bedrägeri som är globalt, kan man säga. Och inte minst nationellt i Sverige, där många är med i det här spelet för att lura av folk pengar. De tycker liksom att folk, de har inget existensberättigande annat än att tjäna pengar åt storkapitalet, kan man säga, och de här maktparasiterna. Och det är politiker och det är de stora makthavarna, de stora koncernerna och riskkapitalbolag och liknande. Va? Det är förfärligt, men så ser det ut. Det är uppenbart på så vis. Så att, det blir ju som Klaus Schwab säger, you will own nothing and you will be happy. Och du tvingas bli glad, va? Men du kommer förmodligen bli, som man säger, du kommer inte äga ett skit. Va? Banken kommer ta allting, ditt hus, din bil, rubb som stubb. Så är det, ja, tyvärr. Ja, aktar om du glömmer att betala trängselskatten, då kommer kronålder på dig. Jajamän. På farande som en blixt från klar himmel. Mm. Och ska jaga in ett par tusen lappar. De älskar att sätta åt folk, vanligt folk, som gör så gott. Ja, men det är ju därför att det går. Ja, det är för att det går, ja. Systemet är riggat så. Ja. Yes. Ja, jag tänkte det var intressant att ta upp det här i alla fall. Det finns lite mer i den här artikeln, men det är en riktigt bra djupdykning av den här journalisten. Jag måste ja, det är dagens Aftonblad, kan man säga, då, där den här artikeln finns, va? Sevenka. Så här, ja, det var inte gårdagens. Ja, det står jag har den uppe här. 11 augusti står här, men ja, kanske uppdaterar den. Nej, då är den uppdaterad idag då. Så den kan vara uppdaterad idag. Den kom då igår kanske. Ja, precis. Nej, men det är skitbra. Det är en färsk artikel i alla fall. Så. Ja, det är det. Ja, det är som slutklämmen är väl att konsekvenserna blir stora. Va? Det är pensionspengar och offentliga medel som kommer att förloras. Mm. Svenska staten riskerar en smäll som får förlusten på garantiret till Saab till exempel att framstå som växelpengar. Och i städer som Skellefteå och Boden där Northvolt och H2 Green Steel etablerar sig har stora delar av samhällsplaneringen redan anpassat sig till Harald Mix planer. Ja. De är ofta de här kommunalpolitikerna, de sitter i samma båt. Va? Ja. Så också exempelvis i Avesta, det här med Googles fabrik. Ja. Han som var ordförande där, så att säga, han har ju klättrat vidare i hierarkin, politiska karriären. Men i kommunordförande, jag kommer inte ihåg vad han heter nu, men nej. De har inte börjat bygga än, va? Men det är ju en jätteanläggning i Hordal norr om Avesta. Med vad som har involverat åtgång till all ström, också såklart kreditgarantier och kanske befriade också från skatt som Facebook var från början uppe i när de anlade sina, så här är det på bred front hela tiden, överallt, och det är politiker som förråder sina medborgare och tjänar egna pengar på det och får en kick i sin karriär. Man kan inte skylla på ren inkompetens längre. Nej, utan det är det här medvetet, det är medvetet onda, dumma människor. Så är det. Ja. Vi kämpar mot makten. Vi får väl se om det här blir borttaget eller inte. Där får vi se om vi kommer att bli häktade. Och snart är det vissa länder är så, som är vissa stater i USA och i Storbritannien inte minst. Va? Ja, precis. Sprida sanningen, för då kan man hamna i fängelse. Ja, så enkelt är det. Ja, ja det är diktatur, fasoner, allting. Exakt, så som det är.
Och jag blir ju kallad fascist för att jag förespråkar den lilla människans åsikter. Men så är det. Etablissemanget är dumma i huvudet. Ja, de är korkade. De är elaka, de är onda. Just det. Okej, okay. Tusen tack publiken för att ni lyssnar på det här drabblet. Så återkommer vi med en lunchklubb igen. Ha det så bra. Tack, Öystein. Tack och hej.